säger vi varmt välkomna till 08 fotboll. Det är redan bra puls i studion och det är bra puls på lagen också som är fullt uppe med att spela träningsmatcher. AIK har spelat så sent som i morse, svensk tid. Förlorade med 2-0 mot Shakhtar och en stream där som knasade ur lite så man fick inte se allt. Men det kommer vi till senare. Vi har en gäst idag också, ingen mindre än Felix Beijmo, högerback i Djurgården. Gjorde stor succé förra året. Varmt välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Det är väldigt bra. Härligt. Du har ju varit med i fantasy-sammanhang tidigare. Du har varit med i vårt fantasy-program. Och du är just nu vassast i Djurgården. På ja. Fantasy Premier League. Ja, precis. Han satt och mös på det som fan tidigare. Ja. Gick upp som etta den här helgen så det var skönt och viktigt. Ja, viktigt. Vilka övriga skulle du säga är bäst på fantasy i Djurgården? Kan du inte ta det på de som är sämst? Det är fan roligare att höra. Ja, de har ju lagt ner sedan länge. Okay. Men eller Cech där uppe, han är duktig. Mm. Mange där uppe fortfarande. Kalis kämpar på. Ja. Han la en triple cap på Vardy. Den här veckan. Så han gjorde ändå mål så att ja. Den var okej ändå. Ja, det är ju snyggt. Mm. Den ska man ju vänta med igen. Ja. Ja, så är det. Vi ska inte prata mer fantasy nu, men jättekul att ha dig med Felix. Vi säger varmt välkommen till Erik också. Tackar. Hur är läget? Hur är formen? Formen? Ja, det är lite suddigt idag. Men det var lite livat igår, men man lever. Man hänger i. Ja, men man måste ju leva upp vardagen lite nu. Man måste göra det. Det är liksom inga tävlingsmatcher och det är kallt ute. Och även om man gör dåliga val så gäller det bara att fortsätta tugga på helt enkelt. Mm. Ja. Men det blir roligt på lördag. Det blir skitkul. Kan du berätta för de som inte har koll, vad är det som händer på det? Det är dubbla matcher på gång nämligen. Tyvärr är jag bortrest själv, men det är lite bra tryck kring det där. Jag älskar när vi kan spela matcher efter varandra, så här, både hockey och fotboll. Mm. Det blir alltid lite folk som kanske bara går på hockeyn eller bara på fotbollen och hakar med på båda grejerna. Så att det blir skitkul. Ja. Hur hockeyintresserad är du, Felix? Ja, ah, sådär. Sådär? Ja, jag gillar väl mer att kolla kanske när Sverige spelar i mästerskap och sånt där. Ah. Följa landet, men jag är inte så bra på att följa varken Djurgården hockey eller NHL eller något sånt där. Så att, det är inget jättestort hockeyintresse. Nej. Badge brukar ju lägga ut på sociala medier så att han följer hockeyn. Är det, liksom, är det äkta eller är det bara supportflörteri? Nej, men det är äkta. Han är ju på varje match i stort sett som jag fattar. Han sitter ju, när vi var i Sydafrika satt han ju och streamade. Ja, streamade matchen, så kom han ner och snackade och pratade om, jag kommer inte ihåg vad han sa, någon Bergström var hans favoritspelare eller någonting. Bergfors. Bergfors. Ja. Det är hans absoluta favoritspelare, så att, ja, men han är intresserad. Ja, men roligt. Oh, verkligen. Det är ju snart dags för Svenska Cupen. Börjar det märkas liksom i laget och sådär, eller hur går surret? Ja, det gör det väl. Vi hade ju en första match nu i helgen. Och sen har vi, vad säger man, genrepet inför Svenska Cupen nu som kommer. Så att, det har väl blivit lite bättre intensitet på träningarna och fokus börjar komma. Så där. Svenska Cupen är viktigt. Mm. Välkommen Johan också. Tackar. Hur är läget? Du har varit uppe tidigt i morse och kollat på AIKs match. Ja, precis. Man möblerade om lite schemat där för att få plats med matchen. Men då, så var det någon hörnflagga först som inte var på plats. Så blev den uppskjuten 10 minuter och sen men dog sändningen. Så, men det var en bra morgon i alla fall. Och kul att se. Påminner om era gamla Kina-läger. Man tror att allting sket sig rejält. Ja, det är en tendens att skita sig många gånger. Men man saknar hela manga på många sätt faktiskt. Är det så? Ja, men det var trygghet där. Ja, det var Vi har Jompa tillbaka från Hammarbys läger i Portugal. Hur är det läget med det? Jo, jag är väl lite jetlaggad fortfarande. Jetlaggad från Portugal. Ja, okay. Men vi kommer tillbaka till det, men lite kort bara. Hur har du haft det? Fantastiskt. Ja. Helt fantastiskt. Ja, men det är alltid, att få vara med på sådana här läger som supporter är ju, alltså det vet ju alla som har varit där någon gång, att det är en fantastisk upplevelse på alla sätt och vis. Men sen var allting förutom matcherna var väl tipptopp där nere. Ja, faktiskt. Säger alla, både i laget och de som borde ha varit med och sådär. Det var en riktigt, riktigt bra vecka. Och sen om man inte kunde stanna längre. Nej. Hammarby spelade ju träningsmatch igår. Vi ska också komma in på det. Men jag såg en intervju från officiella hemsidan där med Billboard. Han var ganska ärlig med att säga att det var liksom så här, ja, det var tredje matchen på kort tid och det var lite underskattning från spelarna. Det var ju typ ett schweiziskt division 3-lag. Liksom, så att det var lite att spelarna sjönk till den nivån och tänkte ja, det här kommer lösa sig själv. Typ. Definitivt, det var ingen kvalitet alls i den matchen. Nej. Tyvärr. Fan vad kul det var då.
Vi pratade ju lite olika sporter tidigare. Vi ska ha en tittartävling igen med vår nya app som vi jättegärna vill att ni laddar ner. Just nu finns den för iPhone, men det kommer till Android. Du har Android, eller hur? Ja. Så det kommer till Android snart. Trevligt. Så att vi tänkte låta ut en ytterligare en 08 fotboll tisha. Och då har vi en fråga som är kopplad till vår gäst då, Felix Beijmo. Och frågan lyder så här: vilken sport utövade Felix Beijmo som ung? Nu är du fortfarande ung då, men när du var ännu yngre. Och då har vi tre svarsalternativ, eftersom det är en ganska svår fråga det här då. Så att alternativen är ishockey, innebandy och pingis. Ett av dem där är rätt. Och då går ni in i appen och svarar vad ni tror är rätt svar. Så det funkar inte med att kommentera på YouTube. Då vinner ni ingen tisha. Ni kan ju få kommentera där ändå, men ni vinner ingenting då. Så är det med det. Kan vi lägga bett här också, eller? Vad sa du? Jag vill lägga bett. Ja, vi vet nog svaret. Ja, de vet ju. Så du kan få gissa, kan men vi kommer inte säga vad svaret är. Nej. Du kan inte börja prata om pennfattningar och left och right och grejer. Nej. Får hålla fokus här, John, på. Rulla vidare ska jag fundera på. Ja, fundera på det. Nåväl, vi ska ju såklart prata en hel del om träningsmatcherna, silly season, men det kommer ju som ni förstår bli en del fokus på Djurgården och Felix i det avsnittet. Till att börja med, om vi bara frågar lite så här stort, hur har försäsongen varit så här långt? Ni har varit i Sydafrika bland annat. Ja, precis. Var iväg i 11 dagar i Sydafrika på ett bra träningsläger. Spelade en match. Jag spelade inte den, hade lite sliten i baksidan så där. Men bra träningsläger, jättebra hotell, fantastiska värdar där och bra mat och sådär. Så att då en fantastisk stad att se, Kapstaden verkligen. Så kom vi hem och hade en match här mot HIK. Men det har varit mycket fokus på den fysiska biten under den här tiden som har varit nu under försäsongen. Så att vi håller på att bygga upp oss och ska nog vara i bra form i Svenska Cupen. Mm. Det var ju rätt usla planer nere. Det var vattenbrist, så det handlar inte om att det var dålig anläggning. Liksom. Nej, de vattnade. Man kan ju slita rätt hårt på spelarna om man är inne i en tung fysisk period också. Ja, verkligen. Nej, men det var, och sen att byta underlag lite, så här, det gör vi i och för sig i Allsvenskan ganska mycket. Men det tar ju lite på kroppen också, så det kanske var lite så att några spelare kände av lite små skavankar så där, i och med att vi bytte mycket underlag och spelade på rätt torra planer. Mm. Du, vad har du fått för intryck av de nyförvärv som har kommit in? Alla kanske inte har varit i spel och så här, men... Jo, men jag har ändå tränat med alla. Ring har ju haft lite problem. Han tränade fullt nästan igår, så att han är på väg tillbaka. Men om vi kan börja med Ring, en duktig spelare. Kantspelare med vänsterfot. Lite lik Mange i att han har en bra vänsterfot och sådär, men med lite mer fart. Gillar att gå i djupled. Kan nog bli en bra poängspelare skulle jag tro. Får se om han kanske spelar framför mig. Måste hitta ett bra samarbete. Ja, just det. Men Janis, också en bra poängspelare. Säger väl själv att han kan spela på alla positioner. Vilket jag tror också, offensivt sett. Då. Men duktig tekniskt. Gillar att ha mycket boll. Bra på huvudet för ändå vara... Gjorde ju nickmål nu senast. För ändå vara ganska kort. Så att, sen har vi Johan. Bra spelare. Samma position som mig. Precis, konkurrerar ut dig. Försök i alla fall. Ja, han får göra sitt bästa. Du har fått lite konkurrent på fysposition, för det sägs att han är jävligt bra fysiskt. Både snabb och frås. Han är i alla fall fantastiskt bra uthållighet. Ja. Verkligen. Orkar spela. Det är en av dina styrkor också. Ja, så att, nej, men vi är väl ganska lika som fotbollsspelare. Duktig spelare. Och sen Hampus då, Findell som jag är väldigt imponerad av. Ja, faktiskt. Jag med, det lilla jag har sett. Men jag kände honom sen innan också, så att vi åker tillsammans till träningen och sådär, så att vi har bra kontakt, men det tror jag kan bli en av de bästa värvningarna Djurgården har gjort på länge faktiskt. Ja, spännande. Mm. Det lilla jag har sett nu såg jag när han spelade mot Syrianska, och jag hade ingen jättestor koll på Syrianska strupp sådär, och de har ju tillat i division 1, men där var han ju liksom en klass för sig. Mm. Så det är kanske svårt att mäta. Liksom, Ring i, när han spelade i Kalmar och innan gick, alltså, han utgick han från höger då? Han driver gärna in lockplasen, vet i alla fall, va? I alla fall sista matchen mot oss så utgick han från höger. Ja, så tänkte om det är något som är framför dig och om det är en spelare som gärna går inåt i banan, så kan ju det öppna upp ganska mycket yta för till exempel dig. Han gjorde en del poäng där i Kalmar också.
Sen presenterade ju Djurgården en värvning lite så här från ingenstans. Lite typiskt Bosse-maner på något sätt. Fredrik Ulvestad. Hala, storm, hala, vet du. Ja, men som jag förstår så har inte han tränat med laget än. Nej, precis. Utan det senaste jag hörde är att han kommer på fredag. Mm. Och börja träna. Men det är väl inte så konstigt egentligen. Han är ju mitt inne i säsong i Premier League. Så att han lär inte vara i dålig fysisk form i alla fall. Nej. Så då kan man ju ta kanske några dagar då och packa ihop och fixa sig sådär. Så att han är nog med från och med fredag eller nästa vecka. Mm. Erik, vad tänker du kring att landa en sån här spelare? Han beskrivs ju som Kim Källströms ersättare. Ja, man kan ju inte ersätta Kim Källström på så sätt. Men det är väl en spelartyp jag kan tänka mig att vi behöver. Ska det vara en klassisk box-till-box mittfältare och hårt arbetande. Och uppenbarligen, nu har jag inte sett mer än några klipp av han sedan det var klart. Men uppenbarligen så har han ju spelat ganska mycket matcher i Norge innan han sett mer gick vidare. Så att det måste ju finnas kvalitet där. Sen är det inte så jävla lätt att slå sig in i ett Championship eller PL-lag för den delen heller. Med allt som händer där och på den marknaden och så vidare. Så att, han har ju hållit igång. Liksom. Han har ju fått matcha och varit utlånad till Charlton. Var det, va? Och det är en hård liga. Det är en tuff liga det också. Mm. Så att, det är alltså spännande. Men ett oväntat namn. Ja. Typiskt Bosse. Ja, man har inte stenkoll på den killen. Nej. Så det är svårt att säga någonting om honom. Pluset är ju att han stavar ju ganska likt en annan Djurgårdslän i hockey då. Ölvestad och Ölvestad. Ja, så att han får lite det är lätt att gilla honom redan. Ja, han får pluspoäng när han kommer in. Men nummer 19 kommer han inte ta i vilket fall. Nummer 23 ska han nypa, tror jag. Ja. Så att han ligger på plus redan. Mm. Bara där. Det är viktigt. Det var ju lite rykten kring dig, Felix. Daniel Kristoffersson på Expressen skrev att Wolverhampton som är serieledare i Championship. Ditt lag för övrigt. Va? Ja, ditt andra lag jag har. Ja. Mm. Ja, höjer du på dem? Mm. Okej. Okay. Jag hade fortfarande blivit snem när du gått dit. Ja. Men Daniel Kristoffersson skrev ju då att Djurgården förhandlade med Wolverhampton. Det blev ju uppenbarligen ingenting. Alltså, jag vet inte hur mycket du kan säga om det där, men hur aktuellt var det? Kan du säga någonting? Liksom? Nej, men det var väl som det har kommit ut att det var förhandlingar mellan klubbarna. Och mellan min agent och klubben och sådär. Ja. Sen, det var väl ganska mycket snack och det var väl ett konkret intresse sådär. Det är ingen sånt skitsnack, men ja, det blev inte av olika anledningar. Och kanske lika bra, för att jag känner väl inte att jag är helt klar i Djurgården heller. Så att, ja, nu är jag bara motiverad inför den här säsongen och ser fram emot att börja komma igång med Svenska Cupen-matcherna. Mm. Så att, ja. Jag tror det är bra. Ja. Det är bra att stanna allsvenskan ta till. Ja, det gillar vi. Ja, ja. Men jag kan tänka mig att det är, liksom, det är ändå kittlande när man gör en så bra säsong som du gör i allsvenskan. Kommer upp lite som en doldis och blir väldigt bra. Och så dyker upp sådana här alternativ och sådär. Att det är lite, ja, ändå. Ja. Fast ja, det har ju funnits intresse förut också. Under ja, men det är väl alltid så att alltså, man ska väl aldrig stänga några dörrar. Samtidigt som man liksom... Man ska, ja. Så att man kollar väl på allt som kommer upp och man måste jämföra liksom fördelar och nackdelar med att spela i Djurgården, med att spela i ja men Wolverhampton eller andra klubbar. Och så där. Så att, ja, det här kom upp, man kollade väl lite på det. Ja, det är en bra klubb, de leder ju Championship med 11 poäng tror jag. Mm. Så de är väl i stort sett klara för Premier League nästa år. Men ja... Det är också utnämnts till din förort i början kan man säga. Det är också utnämnt till Englands tråkigaste stad, så bra att du inte flyttar. Det är faktiskt bra, för när det här kom upp så berättade jag det till min flickvän. Uh-huh. Att det var på tapeten. Uh-huh. Och då hade hon tydligen gått in och googlat på Wolverhampton. Och så, men hon hade inte sagt något till mig. Så nu när det inte blev någonting så kom hon fram och sa hon till mig direkt när vi träffades. Hörru, men jag sa inget förut, men när jag sökte på Wolverhampton så första jag fick upp var top 10 most depressing cities in the world. Ja. Det sociala är viktigt. Ja, ja. Ja. Klart du. Men jag tycker du ska signa. Mm. Nästa chans att signa. Whatever. Det är ingen bra att stanna i allsvenskan för länge heller. Så man måste ta chansen. För länge. Han har aldrig sagt något vettigt. Vad var det nu? 19-20? Ja, jag fyller 20 nu. Ja. Du borde ha signat. Men kanske kommer dyka upp något sommar. Jag tror att om Felix fortsätter som det var förra säsongen så kommer det nog inte vara något problem att hitta... Nej, bättre inte. Klubbar utomlands. Annars jag menar, bara det där att de har haft visat konkret intresse, det syns ju. Det syns ju redan på din radar liksom, så att det herregud, ingen brådska.
Bra rådgivare. Ja, men alltså, du skulle inte känna så mycket pengar som rådgivare, men bra. Alltså, det var fan förståndigt av dig, Jompa. Du har mognat. Allsvenskan är du är mer klok än Johan. Jag vill som så här, en djävul på en. Ja, jag märker det. Är det så här du har det, Felix? Men annars var det ju kring deadline day förra, var det onsdagen? Eller var det torsdagen? Så var det snack om Krimrapter då. Och det var uppgifter om bud från Udinese och lite allt möjligt. Det skrevs även om Premier League-klubbar. Huddersfield och Torino var det också. Sen blev det ett jäkla liv dagen efter när det var en artikel i Expressen att han träningsvägrade dagen efter. Det var någon intervju med Bosse där han var lite kryptisk i sina svar. Och sen dagen efter så var det att han hade då fått ledighet och så vände sig massa supportrar då mot media och mot Expressen. Och AIK-media. AIK-media. Jag är lite besviken, jag vill ha valuta för pengarna. Det är jag som har anställt dem. Ja, precis. Bestämt där. Erik, vad tänker du kring hela den här, jag vet inte vad man ska kalla det. Det blir ju lite av en soppa liksom. Men det känns tillfälle. Krim är uppenbarligen så en jävligt bra fotbollsspelare. Utgående kontrakt. Om det nu är så att han ska vara iväg och förhandla, inte ha skallen på rätt plats. Ja, men... jag pallade inte med allting. För att tala klarspråk, jag pallade inte med allting. Alltså jag gjorde inte det. Det var för mycket av alltihopa. Mm. Fine. Och sen alla slår på stora trumman båda håll. Fuck it, han missade en träning, han kanske inte hade skallen på rätt plats, so be it. Han ville kanske fokusera på något annat. Det kanske var nära en förhandling och någonting som var intressant för honom. Mm. Jag har förståelse för båda parter, samtidigt är han anställd av Djurgården. Han ska vara professionell, vi betalar hans lön. Då ska han ju liksom ställa upp som alla andra och gå till jobbet så att säga. Men är inte skallen där och alltihopa? Jag orkar inte fortsätta med den skiten. Nej. Alltså, det var... Har du fått trösta honom? Nej, jag tror han är fullt motiverad inför den här säsongen också. Huddersfield var nummer 3 på den här listan, så det var därför tråkigaste stället. Ja, exakt. Så det var en annan sak. Det är det enda ni kollar på nu för tiden, era jävlar. Annars i Italien kan ju vara rätt trevligt. Jag tror ju lite som... hela den här soppan får ju... Det får vara gjort. Men jag tror lite samma med Krim. Att göra han en bra säsong så tror jag inte det är jättesvårt. Men det är inget problem för honom att dra någonstans heller så länge han håller sig hel. Som det, är liksom, det säger sig självt. Alltså att det kommer lösa sig för honom också. Men ja. De drog väl igång redan där med januari. Turnén var det 1 januari. Ja. Medan vi drog igång 8. Ja. Så att de hade varit igång en hel vecka längre. Han, Une och Karlström. Och sen direkt hem. Han inte träffa familjerna direkt i Sydafrika 2 veckor nästan. Mm. Så att det var väl att när vi kom hem där så förstår man att han var ganska slut. Liksom, att han behövde kanske vila upp sig. Så, ja, sen kanske skallen någon annanstans. Mm. Så vad händer? Det blir lite mycket av allt. Sen blir det väl fel kanske när det är precis på det är det. Ja, exakt. Precis. Men varför ska man göra? De hade lagt Sydafrika så att vi kom hem då. Mm. Så att... Smart. Kanske. Det var ju träningsmatch mot HIK nu senast. Snygg assist av dig också. Den var fantastisk. Och för övrigt en jäkligt snygg skarv där från Krim då, till dig innan. Hela anfallet är faktiskt helt felfritt, man vill säga. Hela omställningen. Ja. Exakt så det skulle till. Snabb, bra skarv ut. Perfekt löpning. Jättebra inlägg. Och sen Ottman trycker dit den enkelt. Mm. Ostressat. Det var jättesnyggt. Ja. Vad säger du om matchen i övrigt? Hur var den? Nej, jag tycker vi gjorde en godkänd match för vår första matchen så där för året med fullt lag. Vi hade lite problem i första halvlek tycker jag med deras höga press på oss med lite med underlaget. Det gick ganska fort, det var halt ut och sådär. Det var väl lite slarv i uppspelsfasen. Men vi kom in i det mer och mer och de hade väl inga riktiga lägen på hela matchen egentligen. Fick ett hörnmål och sen i andra spelade vi upp oss, speciellt i början, och gör 2 snabba mål som båda tycker jag hög kvalitet på, där vi visar en väldigt hög nivå. Så att, och sen tycker jag vi stänger matchen ganska bra. Går ner på 4-5-1, låter dem ha bollen lite mer i backlinjen och styra spelet, men håller oss aggressiva i lågt försvarsspel och de skapar väl ingenting i stort sett. Så att, ganska stabil vinst ändå får jag säga.
De hade några, Mosa hette han, Mosa. Han var rätt bra. Var det han som blev utvisad? Han blev utvisad. Ja, till slut. Det tror jag nog på tidigare. Jag tror han tappade mentalt när fansen höll på. Ja, de hetsade honom lite. Ja, de hetsade honom väldigt mycket hela matchen. Han var rätt bra. De spelade ganska fult, eller ganska hårt. Alltså hårt och fult kan vara två olika saker. Men det var lite tryck till, lite bakifrån, lite stämplingar och sådär. Framförallt inne mitt fältarna. Så att, Körde de med en man mindre då? För du vet, det var diskussion efter Shakhtar Donetsk här nu. Vi vet rätt kort att om man skulle stoppa in en spelare till eller inte. Nej, jag tror de spelade med 10 man sista. Det var väl bara 5 minuter kvar och sen han fick utvisningen. Men jag tror inte de stoppade in honom mer. Nej, det där brukar ju vara i träningsmatcher om man ska göra upp innan. Ja, precis. Lagen själva. Ja. För det ju var. Var det inte någon som var utvisad i första halvlek när de ville komma in i andra halvlek? Var det inte något sånt? Bara, ska du in igen? Liksom? Det är fortfarande samma match. Du har ingenting att göra. Jo, ge mig en chans. Ja. Men du, hur är liksom känslan i laget nu när det ändå varit en del tunga tapp? Mange har dragit, Källström har slutat och sådär. Hur är känslan i laget? Så? Nej, men det var väl lite... Klart att det var väl tråkigt att se att Kim slutade och sådär. Jag kommer ihåg att jag var i Mexiko då och vaknade upp med en stor nyhet. Så. Mange går och Engvall och Tjeck och sådär. Det är många bra spelare som spelar många matcher framförallt förra året för oss som lämnar. Men vi har ändå fått in bra spelare. De 4 vi pratade om som har kommit, varit med och tränat. Sen Fredrik då som kommer snart. Så att jag litar på Bosse. Tror att han kommer fixa en bra trupp som kommer bli slagkraftig. Men det är klart att det är svårt och det går väl inte att ersätta. Speciellt kanske Kim Källström då, som är väl en av Sveriges genom tiderna mest framgångsrika fotbollsspelare. Men vi får göra vårt bästa. Det stämmer ju. Du kan ju inte bullshitta det. Hur stämmer det inte, Vestin? För det är helvete. Henrik Larsson, Zlatan Ibrahimovic. Ja. Fredrik Ljungberg. En av dem. Ja, men okay. Var jag topp 10 då? Okej, okay, ja, kanske. 10:e plats. Det har aldrig varit mer omotiverat bullshit. Nej, jag bullshit. Ja, bra. En av dem måste ju vara topp 3, tycker jag. Nej, det behöver det inte vara. Nej. Jag vill återgå till kattmakteriet, för det där var bullshit. Nu kommer det få mycket hat. Det är därför han är här. Hellre ökänd än okänd. Liksom. Det var AIK-media igen. Ja. Klev in. Kommer krönika från Wilbacher imorgon. Ja. Ja, precis. Han kommer rida ut för dig som han gjorde för Annen. Va? Vi ska ta lite tittarfrågor med dig lite senare. Men jag tänkte att vi ska snacka lite Bayern nu och sen AIK. Du var ju på träningsläget som sagt och du har gjort en lista med det bästa från träningsläget. Så att jag tänkte att du ska få dra den. Jag tror att vi har grafik på den där. Det var ju som sagt. Vi räknar från tredje platsen. Mm. Det hade varit skitkul om det stod Kina buffén eller någonting. Aldrig mer Cypern. Ja, exakt. Det här var ju raka motsatsen. Vi minns ju Nannes bevingade ord när vi blev nedsparkade av ett ryskt lag med mutade domare och grejer på Cypern. Var det Malacka? Ja. Malacka-matchen liksom. Det vart ju inget mer Cypern efter det. Planerna var kass och det var mycket som inte stämde där. Det här var ju raka motsatsen. Planen som man än tränar på... Alla som kom dit första gången, de böjde sig för att kolla så här, vad är det här för konstgräs? Ja, helt perfekt. Norrköping var där och blev skitsura, för de fick byta träningsplan när de kom, för den var så jävla dålig. Hotellet var inga extravaganser, men det var ingenting att klaga på. De hade singelrum första gången någonsin också, spelarna. Uppvärmd pool och allting fanns liksom. Allting runt omkring har varit tipptopp. Så att det var tre matcher. Bra, det var det vi behövde nu för att spela ihop lager. Det var inte det vi gjorde kanske, då, men vi spelade 3 matcher. Tanken i alla fall, var god. Och tyfsat motstånd. Liksom. Så att, läget i sig var riktigt, riktigt klass på från alla möjliga aspekter. Inte minst ur ett supporterperspektiv heller. Vad fick du för bild av Jocke Björklund? Han kliver ju in och tar över träningarna från dag 1. Har ju han mest om det defensiva då, såklart. Mycket att de samlas upp och pratar och du vet, där ställer upp spelare formationer som de ska stå och prata om enskilda moment och sådär, så att försvaret
hade jag inte räknat med att det skulle se så bra ut ännu, utan det känns som att det kommer han ta tag i. Det han hann kanske inte få in sina idéer och tankar inför vad heter de? Jablonek? Nej, definitivt inte. Det där ringde det efter, var det 2 minuter? Ja, 2 minuter, 2-0. Ja. 2 första avsluten. Ja, det kanske man inte kallar honom för. Men... Talar han varmt om Wolverhampton? Han har lirat i Wolves. Ja. Han kanske talar varmt om det också. Ja, just det. Fortsätt. Ja, nej, han känns... Och spelarna, frågar om det i slutet på veckan, liksom, alla tyckte han är helt suverän på hur han pratar med dem en och en också. Kliver in och petar i detaljer, försvaret och sådär. Så det känns riktigt bra så här långt, Jocke. Nummer 2, ungdomarna. Ja, som inte fotbollen har utvecklats som man ville eller sett ut som man ville då. Så får man väl hitta glädjeämnare i laget, och det är väl ungdomarna då. Leo Bengtsson ser minst lika vass ut som förra året. Han är kraftigare, han är lika snabb fortfarande, men på något sätt kraftigare. Det är som att han biter på sig lite kanske och gjorde en bra match, gjorde ett mål där. Dusan Jajic kliver in på högerbacken i en match och bara levererar. Ser pigg och ärtig ut. Och så de här Rooney och Odderon. Alltså, pigg och ärtig, sa du? Hur fan är en fotbollsspelare ärtig? Ja, men han är där. Jävla kung du är. Ja, men sen har vi även Rooney och Odilon då, som fortfarande bara är här. De är för unga för att signas, men Bayern har någon sorts option på dem. Och Odilon var ju ingen som hade sett innan. 16 bast, ganska lång men riktigt tanig. Han ser ut som en 16-åring. Men så jäkla vass i försvaret. Han gör en juniortabba sådär, men i övrigt skulle man bara in och bara ta det. Som att han aldrig gjort något annat liksom. Jesper Jansson verkar gilla honom väldigt mycket. Kan jag tänka mig. Det var en riktigt glad överraskning. Även på träningarna. Och sen Rooney också. Som defensiv mittfältare så har han ett fantastiskt spelsinne. Han syns även på träningarna. Han är också ganska kort och ser lite liten ut. Men kraftfull och... det var riktigt kul att se. Kan man väl placera Neto Borges lite där också. Han är 21 då. Men brasiliansk vänsterback som verkligen... Det är en riktig fotbollsspelare. Han... Fick spela en del i matcherna och även på träningarna. Han kliver in i närkamper, står ofta rätt placerad. Högt upp och vill slå inlägg hela tiden. En riktig så här brasiliansk vänsterback. Kroknade lite väl tidigt i matcherna kanske. Man såg att han blev trött en bit in i andra halvlek. Mm. Och nummer 1? Ja, det var ju länge sedan man fick se Bayern ut i Europa. Liksom. Ja. Det märks ju då när det är uppåt 100 supportrar som åker ner för att kolla ett sånt här läger. Bara för att hänga med och vara med på plats. Ja. Jag tror att vi har ett klipp där som vi kan rulla i bakgrunden. När Bayern är ute och rör på sig så brukar det bli glatt. Liksom. Det här är ju klassiker. Det var ju inte så mycket folk där, det är ju fortfarande lågsäsong. Så vi har mött pensionärer. Men var är det här någonstans? Det här är en irländsk pub i Quateira, då, en liten bit från träningslägret. Nu kör vi en gammal klassiska Bayern och att vi kör rodd. Ja, just det. Där får man ju stå på borden och stolarna. Så då tog vi över ett bord där framför bandet och körde rodden. Då. Var Shamrock-supporterna med här också? Ja, de var både Shamrock-supporter där. Sen var det även Sporting-supporter eftersom det finns en friendship där. Så det var Bayern som var uppe och kollade på Sporting Lissabon en match i veckan. Och då kom de ner och hängde med oss ett par dagar och kollade Shamrock-matchen. Sen var det även Shamrock-supporterna då. Det är flera som känner varandra där också. Så de var med dessutom något italienskt lag som folk kände. Det var supporter som kände varandra. Så att det var som ett FN i fotbollssupportrar där. Har du varit ute och byggt broar i Europa nu igen? Ja, men alltså det var så glatt. Vi ägde ju hela den där stan. Det var inte så många ställen öppna, men där var folk kommit fram och frågade vad är det ni sjunger för ramsor? De fattar inte att vi har fotbollssupportrar. För att, så är ju blandningen. Alltså. Det är ju alla åldrar. Vi har pensionärer som är med där. Som bor nere i Algarve i vanliga fall, men som passar på nu. Kommer över där för att de är bajare. Alltså, sån jävla blandning på folk. Och är helt underbart alltså. Vi brukar väl avsluta med veckans bondjävel annars, men började med det. Ja, du är på hugget. Ja, så Westin är vass idag. Det är den här AIK-hybrisen. Ja, det är ett eller något sånt. Ja, det måste vara. Det kan vara någonting på spåren nu. Jag var uppe och sprang i morse. Nej, men vad är frågan om Westin? Det är bra form på er nu. Men om vi ser till över hela läget då, någon annan spelare som du har varit imponerad över? Ingen är det ju de där nya som man inte visste så mycket om. Som liksom... Simon Sandberg har ju inte kunnat
spela någon match alls till exempel, utan bara tränat. Så där man inte, det är svårt att bedöma någonting där. Annars har det inte hänt så mycket. Och som sagt, matcherna har ju inte gett någonting. Man vill ju skita ur resultaten, så är det ju så här. Det spelar ingen roll att de är 0-2 på två minuter i det sammanhanget. Men man vill ju se några förbättringar, några ljuspunkter, vet man, momenten eller liksom det. Men det var riktigt, riktigt dåliga matcher. Mm. Riktigt dåliga. Inga längre anfall överhuvudtaget. Jag tror vi har ett skott på mål mot Shamrock liksom, och förlora straffläggningen. Mm. Det var... Nej, verkligen. Det är ingenting som har gått framåt om en och en halv vecka börjar kuppen. Är du orolig? Ja, just nu är det. Mm. Jag hoppas att de bara slår på käften i kuppen, för då är det ju glömt. Mm. Men just nu, vi har tre matcher här som liksom är... där man hade velat se några framsteg, åtminstone offensivt. För att offensivt har vi samma krafter som förra året, och de är riktigt bra. Men det är inget samspel. Gilla har farten, precis som man hade på januarilägret. Och har, ja, men hänger ju liksom, har riktigt bra skott och sådär, men de har inget samspel. Det finns ingen... Nej, de får inte ihop det som lag. Man ser ju frustrationen på planen. Samtidigt, så när man pratar med dem runt omkring efter matchen och sådär, så är det ju, det finns en harmoni i laget. Det är man hör alla säger samma sak, att det här gänget trivs med varandra. Alla pratar med varandra och vi vet vad vi kan, vi vet vart vi ska, vi vet hur vår potentialen är. Så att på så sätt känns det tryggt än så länge. Det har inte spridits någon frustration i laget än. Men å andra sidan, att hålla på och tjata om sådana mantran att vi vet vilken potential vi har. Får inte ut den, om du skulle torska två matcher i kuppen till exempel, då kan ju bakslaget bli ännu värre. Mm. Då blir folk, då kan ju allting krackelera. Ja. Så att just nu känner man sig lite orolig. Mm. Men det är, som sagt, det är först i kuppen som det verkligen räknas. Mm. Hur mycket från träningsmatcherna tar man med sig sen när det blir tävlingsmatcher? För att man brukar alltid säga att när man förlorar så spelar det inte så stor roll. Då ska man glömma. Nej. Och när man vinner så är det så här, men träningsmatcher är jätteviktiga. Men hur mycket av det där tar man med sig sen? Jag tycker man ska ta med sig mycket. Jag brukar ta med mig mycket i alla fall av mitt egna spel. Och det är väl, jag tycker det är väldigt viktigt med en bra träningsmatch framförallt. Att få möta bra lag och testa olika startelvor. Vissa spelare som kanske måste slå sig in eller som måste bevisa lite mer och sådär få chansen. Så att jag tycker det är viktigt. Sätta det spelet man vill spela, organisationen, allt sånt. Det går ju inte att göra det bara över träning eller bara över en match, utan det behövs ju spelas flera matcher för att man ska få det och slipa på detaljer och sådär och sen gå igenom. Det är bra att spela matcher, man kan gå igenom video efter och sådär, så man kan kolla på organisationen och detaljer. Så det är viktigt. Mm. För din egen del, du känns ju jävligt obeveklig, alltså väldigt, väldigt, väldigt seriös med min egen träning och fysen och allt det där. Alltså, det är full fart som gäller hela tiden liksom. Men för din egen del, vad tar du någon extra hjälp själv utifrån den som liksom laget ges när det kommer till utveckling eller analys eller något sånt där? Eller hur arbetar du med de där grejerna för att förbättra dig själv liksom? Ja, ah, okej. Okay. Du menar utanför laget? Ja, precis. Men det är självklart att gå igenom saker och du ska spela och sådär. Tar du någon sån... Nej, men jag har ett program faktiskt som heter Instat. Mm. Så att jag får efter varje match som jag spelar så får jag alla mina individuella klipp samt massa information om varifrån jag slagit passningar, mina positioner, utgångspositioner. Så här, average, hur många skott jag tar per match, varifrån jag skjutit och många sådana saker. Så att jag kollar ju själv via datorn efter varje match, går igenom mina matcher. Sådär. Är det någon mer i laget som gör det här eller är det någon grej? Det vet jag inte, det är jag som har det här programmet som är riktigt bra för det. Så att jag får allting bara typ dagen efter match så kan man... Jag tycker det är ganska bra att få kolla igenom, för det är ofta som man kan ha en känsla direkt efter matchen. Och sen när du får kolla igenom så kan du se andra saker och detaljer så att säga. Så att man brukar väl säga att man inte kan, ja, det är något så att man bara minns 50% av en match eller ännu mindre liksom. Det är många grejer som man inte riktigt vet. Så ibland blir man positivt överraskad, ibland blir man negativt överraskad, men det är bra i alla fall. Mm. Kan du ge några exempel på något som du har blivit så här positivt överraskad? Att säga, ha, shit, det där, jag trodde inte jag var så vass. Nej. Gjorde jag mål i den här matchen? Jag hade aldrig glömt bort det. Nej, men det finns väl vissa matcher där man... Det är ofta så här kanske,
om laget gör en dålig match, då blir det lätt att ens egen känsla också blir ganska dålig. Sen så kan det vara bra då att få kolla, inte för att man ska glömma bort att laget gör en dålig match, utan mer för att man ska kunna utveckla sig själv. Att man kan gå in i efterhand och kolla, ja men fan, jag gjorde ändå ganska bra ifrån mig, de här grejerna gjorde jag bra, jag bidrog med det här gjorde jag inte heller så bra. Så att man kan lite koppla bort den här dåliga lagkänslan och fokusera lite på sig själv också. För det är ändå en lagsport, men alla jobbar individuellt för att utvecklas och ta sig längre i sina karriärer. Så att... Ja, spännande. Nu ska vi prata lite AIK, och det verkar liksom aldrig riktigt ta slut när det gäller silly season och AIK. Det finns lite kvar på Isak-pengarna, så lite till. Lite till, det finns lite mer att kräma ut. Det är så längre blir fallet sen, så det blir perfekt. Exakt. En kock som ska anställas också. Ja, precis. Till varje spelare. Ja. Nabil Bahoui är med och tränar med AIK. Och ja, det snackas ju om någon slags lån till att börja med då. Vi får se vad det blir och om det blir någonting. Vad tänker du kring det? Att Nabil är med nu och tränar och kanske spelar för AIK i vår? Och kör match till och med gör han ju idag i morse. Ja, precis. Så mycket talar ju för att det är klart. Sen får vi se på vilket sätt han kommer spela AIK, om det är på lån fram till sommaren eller året eller köpa option eller vad det kan vara liksom. Mm. Men hur det känns, så känns det så jävla bra. Det känns otroligt bra. Borde konstigt säga någon annan. Ja, exakt. Det känns piss. Ja. Nej, men både som spelare men framförallt som person. Han är väldigt mycket AIK, och jag övertygad om att han kommer betyda jäkligt mycket för truppen. Och då inte bara på plan. Sen varför ska ni få plats med alla? Ja, nej, men precis. Och det är ju så här, men det är utmaningen i sig också. Men alla spelare. Jo, men det är ju bara ett lyxproblem. Jo, det är klart det. Det kunde vara värre. Men ändå, liksom. Det finns ju fortfarande spelare som kommer till klubben för att spela och utvecklas. Och sen ska det ju passa systemet och sådär också. Det börjar bli ganska tjockt på vissa. Ja, och det är bara positivt. Alltså sen så här, det, sportsligt så absolut, det kanske inte är så bra som alla tror. Men det är ju alldeles dåligt att ha för många bra spelare. Tror jag i alla fall. Sen så för plånboken kan det ju vara dåligt att ha för många dyra spelare. Men så här, där litar jag på att Björn har en god kontroll över det. Eller vad säger du? Alltså, det är väl kul att ha lite konkurrens på din position? Ja, det är alltid bra med bra spelare. Nabil är väl en yttermittfältare. Jag tänker att det tycker jag är lite... Alltså, om du bygger ett lag så är det ofta som kommer en ny tränare till till ett lag, så är det enligt min bok så borde man ändå kolla på vad har jag för spelarmaterial. Och utifrån spelarmaterialet kolla på hur kan jag få fram maximal prestation från de här spelarna. I vilket spelsystem, vilka positioner, hur tar jag bort deras svagheter och så vidare. Nu känns det lite som att AIK bara låst in sig på att spela 3-5-2 och sen bara släppt massa pengar bara för att få in nya spelare. Jag vet inte om det är Jag vet inte om det är massa pengar. Jag vet inte riktigt vart hans optimala position är i 3-5-2, för det känns inte som att det finns någon ytter. Nej, jag förstår. Så här, det är ingen solklar nabberoll någonstans, men jag vill väl hävda att han och Yasin inte är superolika i sin spelstil, och Yasin tycker jag fungerat skitbra i Blomberg-rollen som var förra året. Så antingen den rollen, alternativt en anfallsroll. Det är många matcher som kommer att spelas, det är cupspel också. Och så här, att byta in Nabbe eller ha Nabbe på plan är bättre än att byta in Ero eller Abic. Som jag har förstått det, så har det varit lite det som har varit sista grejen med att få in Nabil i laget. Just att hur ska Norling använda honom? Kommer du kunna använda honom rätt? Mm. Och kan du kanske tänka dig att spela någon annan typ av formation? Det är, som jag har förstått, det har varit det sista som det har hängt på. Så att man kan ju tänka sig då att han kanske får en mer spetsig roll. Eller att AIK kanske under säsongen kommer ställa upp lite annorlunda. Ja, absolut. Så är det nog. Och sen... min lilla fotbollskunskap säger i alla fall att alltså 3-5-2 känns som ett ganska rörligt system på planen, sen att man lätt kan anpassa under, ja, från försvar till anfall mer än ett klassiskt 4-4-2. Det kanske är helt ute och cyklar eller bara säger någonting skit, men där känns det som så här. Alm var inne på det i sin intervju som skulle handla om Häcken, men handlade bara om AIK. Att så här, det är ju inte så att kör Goitom och Stefanelli, ja, då är det de två som är uppe på topp, utan så fungerar inte fotbollen. Och ha Nabbe utanför straffområdet, det finns bara positiva saker med det, oavsett om man
när man skriver ner startelvan står som liksom den här pocketgubben eller en anfallsgubbe. Mm. Det har ju varit en del matcher som sagt. Det har varit förlust mot Midtjylland och nu i morse då förlust mot Shakhtar. Det är ju ganska bra motstånd. De ska ju spela Champions League åttondel mot Roma här om 2 veckor. Mm. Men av det du kunde se från den här matchen, det var ju lite avbrott i, med tekniken där. Men vad tyckte du om det du såg? Nej, men jag tycker det såg bra ut. Sen är det är aldrig kul att torska, men det var i stort sett en startelvan som förväntas starta mot Roma och som vann över City tidigare. Så det var ju ett riktigt bra motstånd och det märkte man ju också. Men framförallt det jag alltid kollar på i träningsmatchen av ren nyfikenhet är ju på nyförvärven framförallt. Mm. Och där Ado tycker jag ser riktigt, riktigt bra ut. Han har varit bra i alla matcher. Ja, jag tycker han lyfter sig precis som han gjorde i Malmö och Champions League-matcherna. Då man ser liksom ingen skillnad på honom och motståndarna tycker jag. Så jag tycker AIK gör en bra match, absolut. Ett tag så trycker vi ner dem faktiskt några minuter, sen dog väl sändningen. Ska säga så jag sprang på löpandet samtidigt så det började bli... Du hade mycket att göra. Ja, mycket att göra. Men, ja, men det var, jag tycker att vi gör en bra insats. Det känns helt sjukt när man ser den startelvan så byter vi in Tarik Elionossu. Vi vet att Stefanelli sitter inte ens på bänken idag. Mm. Så ja, det är en sjukt, sjukt bra trupp. Ja, vi har haft andra AIK här i 08 som har varit inne på det, nästan alla har varit inne på det, att det här är ju typ AIKs starkaste transferfönster på pappret. Mm. Den ska ju uträttas på planen såklart. Mm. Men sen typ, jag vet inte, Champions League... ja, då var jag 9 så jag, jag minns inte riktigt just det. Det är för dåligt. men det här är nog det bästa liksom, laget på pappret. Ja, just det, Joel Ekstrand hade jag glömt. Ja. Ja, det är exakt det. Man glömmer liksom bort värvningar som då var en jättestor värvning. Mm. Och så här, det är klart, jag ska inte negligera problematiken helt. Vi hade en situation förut med vi hade Backman och Majstorovic och Milos, var han där då? Per Karlsson och Nisse. Och, så här, det var många spelare på skolan. Men det är upp till ledarskapet att få det att fungera. Och det är upp till Westrum att han har värvat rätt profiler med rätt förväntningar som... är beredda på att nu jävlar slåss om platserna. Mm. Jag har varit inne på det tidigare, men jag upprepar mig så du får svara på det också. Ska man hitta någonting liksom orosmål kring AIK, då är det ju dels att många av de här spelarna har inte lirat så mycket fotboll på ett tag, men det är klart att man försäkrar sig om att få en bra trupp när man värvar så här starka namn ändå. Men sen har det ju varit lite uppgifter under förra säsongen med Norling och haft lite problem med vissa spelare. Tärn har varit ute nu senast och pratat om det och sådär, och att han har varit lite kontrollfreak och sådär, lite över gränsen nästan. Mm. Där kanske det finns liksom någonting att vara orolig för. Kommer Rickard klara av det här? Mm. För att nu är ju pressen stor. Nu ska man ju på riktigt slåss med Malmö om guldet. Förra året så var det ju nästan ingen som var med och tampades med dem. Mm. Nu är ju liksom, kommer det funka? Mm. Nej, men så är det ju. Alltså förväntningarna är ju där. Jag satt säkert här och sa att vi skulle vinna SM-guld även förra året. Men så här, brukar vara standardtipset ja. Från laget. Men så här, i år med det transferfönstret och den truppen och med att Malmö har haft lite rullians också. De är fortfarande en väldigt bra trupp. Och jag skulle väl knappt säga att vi har en bättre trupp än dem. Men det har hänt mycket och alla bitar behöver inte falla på plats hos dem. Precis som de inte behöver göra det hos oss heller. Men det är upp till Norling nu att... får att lira. Ni gör en dålig vår sen blir det kaos. Ja, men förmodligen så torskar vi. Sen glömmer man ju bort lite mitt i all det här. Alltså jag har ju all förståelse för att alla AIK är lyriska över det här transferfönstret. De har all rätt att vara. Man glömmer ju också lite bort de här maktkamperna som finns i korridorerna med de här styrelse- och vd-posterna som snurrar och allt möjligt. Mm. Och det... ska vi årsmöta och sådär. Man vet ju att någon gång under säsongen så kommer det där bubbla upp igen. Ja, jag vet. Och blåsa. Men det som är bra är att sporten blir typ alltid bättre. Ja. Ju sämre det är utanför det är vidrigt att det är. Ju mer kaos ni har desto fan bättre får ni ihop det på något sätt. Ja. Knyter det samma, det är vidrigt. Mm. Man kanske ska in där och röra om lite. Ja, så det behöver inte heller vara dåligt. Nej. Matchtröjan då, som den...
Den inför allsvenskan är ju inte ute än, men den som ni kör under träningsmatcherna och i Svenska Cupen. Vilka tycker du är snygga, svarta eller vita? Ja, svarta. Annars blir man nog halshuggen som AIK om man ser hävdar något annat. Men jag tycker svart är svinsnyggt. Sen saknar alltså AIK är ändå svartgula. Liksom. Jag tycker det är en jäkligt snygg tröja, men den känns inte jättemycket AIK ändå, tycker jag. Superhistoriskt skulle det vara 127 år sedan eller vad det var. Men jag vill att vi hyllar historien ibland och gör det kanske som en försäsongströja eller någon bortamatch i Europa League eller vad det kan vara, men inte, eller Champions League. Jag vill att det ska vara ett gult inslag sen också. Kommer det bli som vanligt då att det alltid är någon som har hängt ut en tröja på Bromma XXL som någon tar foto på här nya matchtröjan eller någonting? Så blir det varje år. Någon jävel bara rycker med en galge och hänger ut den liksom. Någon måste ju kunna läcka ut den. Sen är jag fan emot så många... Nej, alltså, det är inte bara gnaget, det är alltid med alla tröjor. Här är den nya. Sen kan man ju photoshoppa den alla, som ni gjorde i Bajen där. Men många storklubbar i Europa gör det också med märket, tycker jag. Det ska man alltid låta vara. Det ska liksom inte vara helt svart helt plötsligt. Gör det inte matchtröja. Det är stilrent, men det här är inte matchtröja. Nej. Pratar om förut. Det kan säljas AIK-shoppen. Man ska aldrig dribbla med klubbemblem. Nej, men det tycker jag. Så här, det är lite heligt. Ja, för fan. Det är vidrigt sånt där. Ja, fortsätt. Mm. Men sen, supersnygga tröjor. Fantastiskt initiativ. Och det är en jäkligt smart grej som har... Det har blivit viralt av hela världen, höll jag på att säga. Men Europa i alla fall. Hela världen i Zona. Jag orkar inte det. Så får väl. Ja, men det ska vara så mycket hybris som möjligt. Ja, ja. Fallet blir desto större. Ja. Men du, apropå, nu hoppar jag lite här, men med nyförvärv och sådär. Bodimir, nya keepern, har ju du lirat med i BP. Mm. Vad har du för uppfattning om honom? Det är inte kanske alla som följer de här klubbarna som har koll på Superettan och sådär, men vad, har du för, nej, det är vad kan du säga om honom? Jätteduktig målvakt, framförallt sportsligt sett. Bra, ger en väldigt trygghet till backlinjen när jag spelar med honom. Mm. Han är ändå ganska rutinerad. Han har gjort många säsonger nere i Serbien. Mm. Var något halvår i Turkiet också. Men det är en bra målvakt. Och en jättebra kille att ha i omklädningsrummet framför allt. Mm. Väldigt skön och har mycket historier att snacka om och sådär. Så att han, det är en bra värvning. Mm. På BP där nu när de är tillbaka i Allsvenskan, det inte var så länge sedan du var där. Vad tror du om BP i år? Man får kasta in den frågan. Det är väldigt intressant faktiskt. Jag har ju försökt, jag har ju många kompisar kvar där, så jag försöker ju fråga och sådär om massa. Men... de har ju bra spel, de har ändå ganska bra spelartrupp. De har ju många, de har ju värvat ganska som vanligt lite underifrån. Någon jättebra från Superettan, från Division 1. De bästa därifrån. De har väl inte gjort någon värvning alls från typ Allsvenskan. Så det är väl det som är lite frågetecken på hur mycket allsvensk rutin liksom det finns i det laget. Sen nya tränare. Vad jag har hört så är det bra tränare, jättenoggranna. Jättemycket noggrannhet i träningar och hur de vill spela och sådär. Det är svårt att säga. Jag har inte sett dem spela än så länge på försången. Vi möter ju dem i genrepet, så det ska bli kul att se. Men det finns ju några riktigt duktiga fotbollsspelare i alla fall. Mm. Apropå tränare, vad är Öskans styrkor som tränare enligt dig? Öskan är en väldigt bra ledare. Jag skulle säga han är väl en extremt auktoritär ledare. Sen har han Ivan som sin högra hand som är lite mer detalj, går in liksom så. Han verkar så jävla, jag har bara hört gott om honom. Ivan är fantastisk och Öskan också. Ja. Så jag skulle säga att de kompletterar varandra väldigt bra som ett ledarteam. Öskan jobbar mycket med det stora hela, med så här grundliga organisationen, grundliga sättet, det här liksom ordentliga hur vi vill spela. Och sen lite mer små detaljer skulle jag säga att Ivan är mycket inne på. Mm. Lite mer individuellt Ivan kommer. Och sen Öskan jobbar mycket med fotbollaget. Han känns ju väldigt kommunikativ. Alltså, det är väldigt rakt på. När Ville är där ute och luskar på träningar och så vidare. Det är, han är inte rädd. Han skrädde ju inte orden liksom. Nej, han säger vad han tycker. Han är väldigt kommunikativ. Han säger vad han tycker. Och han vågar ju stå för det. Han är inte rädd för någon om man säger så. Så att, det gillar jag med Öskan. Ja, han är inte rädd heller för att ge chansen till nya spelare, känns som. Han gav mig chansen direkt och sådär. Så att det är en bra tränare som känns inte som att han vågar göra vad han verkligen vill göra, om man säger så. Mm. Han, inte, han,
han är inte rädd för att någon annan måste bestämma över honom eller sådär. Så att. Mm. Vi ska strax gå in på tittarfrågor. Jag fick en fråga från Fabian Ahlstrand som brukar sitta här ibland. Apropå det med när du pratar om BP. Han var inne på det. Det är känslan att det är väldigt många spelare som är fostrade i BP som har en liksom sån extrem målmedvetenhet och verkligen så här väldigt seriös. Och du pratar om att du får hjälp och liksom utifrån och teknik och så här. Är det något speciellt från BP eller är det bara liksom slumpen? Så där? För det ploppar ju upp liksom stora spelare från BP hela tiden. Det är såklart en bra akademi, men just den här extrema målmedvetenheten som det verkar vara. Ja, nej, men det är väl lite att jag tror väl den miljö man växer upp i är väl den miljö som fostrar en som spelare. Och jag är väl uppväxt i en miljö och har gått genom en akademi som är väldigt noggrann, väldigt ordentlig och hela tiden fokar på att man ska ta hand om sig själv och liksom utnyttja sin potential. Och en sak med BP som du säger, det kommer många bra spelare och det är väl också det som gör att man alltid kan kolla uppåt. Jag kunde kolla uppåt på liksom 94 och 92 där det var många bra spelare. På samma sätt som de som kommer nu kan kolla upp mot ja, men på mig och sådär. Och då ser man hur de har betett sig, vad de har gjort, hur de har agerat och då kan man hela tiden ta efter. Så jag tror att det byggs en viss naturlig, liksom, ett naturligt sätt att agera i Brommapojkarnas akademi. Mm. Hade du Billborn någon gång när du var yngre? Ja, fåtal gånger. Några tror jag. Inte jättemycket sådär, men ett fåtal gånger. Mm. Vad har du för förebilder, idol? Oj. Kanske en tittarfråga, kanske snorhållan. Nej, men kör den. Jag har ingen riktig sådär, om jag ska vara alltså, så jätteidol. Nej. Du kommer bli större än dem ändå, så det är nej, men om det är någon som bara såhär, fan det där är en ny... Nej, men alltså jag gillar mer att bara kolla på bra fot. Alltså... För mig som är högerback, så det är lite konstigt att sitta och säga så här, man tycker om Ronaldinho liksom. Mm. Alltså det är inte samma typ av spelare, inte närheten så, men jag älskar fotboll liksom, så jag vill kolla på mycket bara så här sköna lirare liksom och bara... Vad kollar du på för ligor? Premier League har vi fått. Ja, jag är torsk på Premier League. Jag kollar allt. Sen Serie A tycker jag blir mer och mer intressant på senare tid. Napoli börjar bli riktigt bra där. Så att det kan bli, de spelar ofta sent också på kvällarna. Premier League kör 13.30, 16.00, 18.30. Men sen kommer det alltid 20.45, typ Napoli-Lazio. Liksom. Mm. Så det är ju perfekt. Mm. Ja, det är briljant. Vi ska ta lite tittarfrågor då. Leonard frågar så här. Han har två frågor då. Tankar om Allsvenskan 2018 och några speciella mål. Jag gissar att han menar individuella mål. Om vi tar det först, har du något individuellt mål? Ja, jag vill väl bli så bra jag kan och bli en av världens bästa högerbackar helt enkelt. Ja. Bra så mål. Ja, det är okej. Okay. Det är en okej målbild. Ja, jag är helt rätt. Tankar om Allsvenskan 2018, det är en ganska öppen fråga. Så. Ja, Allsvenskan är väl som den alltid är. Väldigt svår att förutspå så att säga. Det är många bra lag och många lag som värvar bra nu. Norrköping har värvat bra. Malmö, AIK, så att det blir tufft, men vi kom tre förra året och målsättningen är självklart att göra det bättre. Mm. Och utvecklas och komma bättre det här året, så att det är väl målsättningen helt enkelt. Mm. Wille brukar ju alltid liksom hugga på mig för att jag säger alltid att varje årets allsvenska är rekordjämn. Sådär. Men det kan nog bli en jäkligt rolig allsvenskan det här året med tanke på att det är så många lag som utåt sett satsar hårt för att vara ett topplag. Mm. Och det var ganska många lag. Det kommer som vanligt vara stundtals underbar, stundtals vidrig. Alltså, så är men så är det ju. Nagen vaknar först i juni. Nej, men jag menar, vi har ju Elfsborg med ny tränare. Vi har Östersund som verkligen visade vad de gick för förra året. Ja. Och vi har Blåvitt som knappast kan bli sämre. Andreas Alm med Häcken. Han kan men Häcken och Norrköping har värvat bra och sådär. Så att... Ja, de är faktiskt på gång igen. Förra året var det lite... Ja, det kan bli kul. Larre har skickat in några frågor här. Nu får du lugna ner dig. Ja. Det är kul. Stefan Felix, jag tycker om er också, grabbar. Vilka spelare tycker du är bäst i Allsvenskan? Nämn tre stycken. Får jag ha med Djurgården, eller? Ja, det får du. Ja, absolut. Det är bara bra. Han skriver så här, är det några från Djurgården så be även om utifrån. Så att, ja, exakt. Eller utifrån. För nej, blir men... jag tycker att Kerim är topp tre i Allsvenskan. Mm.
Ser du, han klickar inte ens på bullshit. Så att, alla tyckte det var bra. Nej, men jag tycker att Karim är en fantastisk fotbollsspelare, topp tre. Sen tycker jag att jag tycker att Rosenberg är, det är en bra spelare faktiskt. Han är väl där. Sen är det svårt. Det finns många därefter som är... Man får ta AIK också. Mm. Man bör inte, då sitter man i ljuger. Ja, jag tyckte Eliasson var väldigt bra förra, innan han, innan han gick. Mm. Det är Rosenberg, Karim... Ja. Det är svårt alltså. Alltså det är svårt. Christiansen var ju... Ja, ja, bra. Fruktansvärt. Men han lämnar ju. Ja. Nej, det är tufft att alltså det är svårt att värva eller värva nämna tre spelare, men jag tycker det var bra val. Christiansen tycker jag, alltså om man bara baserar på Paulinho har ju bra stunder också. Ja, verkligen. Men lite ojämn känns det som. Ja, var ju skadad en del också. Ja, man vet inte om han är i bra form eller inte, om han har varit i Brasilien och man vet ju vad som händer när man åker hem till Brasilien och tränar, kommer tillbaka i form om man säger så. Men när han är som bäst då är han ju vass. Ja, verkligen. Ja, det är så. Finns det någon underifrån, alltså typ någon junior så där, som du tror mer på än de andra i Djurgården? Finns det någon där som... Vi har inte haft så jättemycket juniorer med och tränat nu. Vi har ganska stor trupp fortfarande, så att det har varit lite illa om det. Så jag vet inte om jag får räkna Hampus, han är ju ändå 17 fortfarande. Ja, det absolut. Alltså jag... Ja. Mm. Jag vet inte vad, ja, honom i så fall får jag väl fortsätta hylla lite. För han måste väl ändå räknas som lite junior, även om han är fullblodig A-lagsspelare. Men jag tror att han kan verkligen, han kommer bli bra. Mm. Jag hoppas att han får många chanser redan i år. Mm. Har du någon drömliga som du skulle vilja spela i? Premier League kanske? Ja, Premier League, Bundesliga. Mm. Tror jag passar mig bra. Bundesliga verkar, det har blivit mer och mer populärt bland unga spelare. Alltså förut var det ju, för kanske 10 år sedan och sen bara längre bak, så var det ju alltid liksom, det var Premier League, Serie A eller La Liga. Nu märker man att många unga spelare i Sverige säger Bundesliga. Mm. Men det är väl också att det är ganska många svenskar som har spelat i Bundesliga, känns som. Mm. Oskar Wendt har gjort det bra länge. Mm. Ja, Albin nu har gjort det bra. Ludde gör det bra nu. Mm. Känns väl som att det... Man får nämna AIK. Vilka AIK? Alexander Wiese. Jaha, han gör väl inte så bra, eller? Nabil fick väl annan bänkad. Ja. Du... Jobba kommer dra upp någon annan. Såhär, Jürgen Pettersson i Mönchengladbach. Han gjorde det bra. Hasse Holmqvist. Hasse Holmqvist. Ja, nej, för att inte glömma en viss målvakt. Och även i Schweiz är det ju en del som tar, alltså, ja, steg, alltså som Forsberg till exempel. Alltså, man kan ju någonstans förstå det. Forsberg gör det ju bra. Jättebra också. Så att det är väl ganska lätt, och, eller det känns som att man kan komma in där som svensk och komma in i den tyska fotbollen. Mm. Sen, fotbollen är bra, organisationerna är ofta bra, professionella. De har mycket bra tränare, det är bra drag kring det. Jag tror att omställningen är inte särskilt stor att flytta ner, det är bara ett par mil söderöver. Liksom, så att, kan ju finnas lite deppiga städer där också i och för sig. Ja, det kan jag. Området. Ja. Men en sak som jag också har hört kring Bundesliga och sådär är ju att, men just det som du nämner, organisationen, att det är liksom allting funkar generellt. Det är tyskt. Ja, men precis. Det är ordning och reda. Det är bra träningsplan, det är bra organisation. Lönen kommer när den ska. Det är inte som i Grekland med andra ord. Alltså. Nej, men precis. Och det finns ju massa sådana här, alltså, lirare som drar till andra ligor där det blir bara kaos. Och vissa finner sig i det och tycker att det kan vara lite liksom charmigt på ett sätt, men hur mycket tänker man, går man i sådana tankar också? Ja, inte det är klart man vill ha sin lön, men... Ja, men sen förutom de som väljer att dra till Grekland, men där vet du aldrig, det är B-om problem. Nej, men det är väl liksom de, ja, som du säger, Grekland, Turkiet, kanske där man har hört mest problem, kanske Ryssland, vet jag inte, men det är väl inga ligor som jag sådär siktar på som nästa steg egentligen, så att jag inte fokuserar så mycket på det. Jag tror att de ligorna som jag siktar på, där hoppas jag att man får lönen. Mm. Här är nästan den bästa frågan. Emil Mattsson, hur mycket anser du dig vara värd i Fantasy Premier League-termer? Oj. Är det den Emil Mattsson tror? Ja, det hoppas jag. Alonso, vad började han på? 7,0? Ja, typ. Ja, han är väldigt bra, men... Så säg att du skulle dra... Gå nu till en Premier League-klubb. Skulle jag väl gå in på en... Jag skulle inte gå in på mer än 4,5. Nej, ödmjukt sagt. Men jag skulle inte göra det, men ja.
Om jag fick spela sen efter våren, då kanske 5,5 nästan. Ja, det är ju lätt. Om jag fick spela som wingback. Ja, jag hade lätt plockat in. Väldigt spelvärd i så fall. Simon Dahl, vad är ditt bästa minne i Djurgården? Ja, du har inte varit så länge. Men... Nej, det måste vara mitt första mål, tror jag. I Djurgården. Det var en häftig känsla. Det var väl när jag gjorde sådär. Hoppa upp och skrek. Ja, exakt. Hemma mot Örebro. Mm. Ja, det var mäktigt att få göra. Även om det var en match vi var med 4-1 så är det alltid kul att göra mål. Och, ja, det betyder mycket. Det var roligt. Mm. Vi har fått en fråga från Mikael här. Han undrar, vad äter du för knäckebröd? Är det någon grej eller att du käkar mycket knäckebröd? Nej, men jag har sagt det. Folk har frågat vad jag kör för kost. Jag har sagt att jag käkar inget bröd. Jag käkar bara knäckebröd. Ja, okay. Men, hur många knäck per dag undrar han? Och om det är Vasa Sport Plus. Bara är det brungräddat eller normalgräddat? Nej, nu, jag har faktiskt slutat med knäckebröd också nu. Jaha, nu kommer man bli jättebesviken. Ja. Men okay. Så att nu kör inget knäckebröd, inget bröd, ingenting så, inget alls. Men så det där är alltså det säger sig självt att kosten är viktig för en elitidrottare, men det är inte alltid det har varit så och kanske inte är det fortfarande att alla tar det där jätteseriöst, men du verkligen tänker på vad du stoppar i dig liksom. Ja, absolut. Sen tror jag det skulle väl gå bra även om jag struntade i det. Mm. Också, men det känns väl onödigt att inte ge allt. Alltså om du gör en karriär, varför ska du inte maximera det, känner jag? Ja. Om jag har en potential, har en hyfsad talang, så känns det väl onödigt att gå in i någonting så fullhjärtat. Och om man ändå tränar liksom nästan varje dag i veckan och viger sitt liv åt det, så måste man ändå maximera det på något sätt. Om jag väljer bort så mycket andra saker, känns det som att då är det väldigt onödigt om jag inte skulle gå fullt ut i alla avseenden. Så att, vad äter du? Där skulle fler spelare behöva resonera. Ja. Jag tycker att vi ska börja med knäckebröd och skriv på för vår vän. Dra bara. Ta så jävla vettigt. Ja, jag vet. Avbarn. Vad äter du liksom innan match och så här, eller dagen innan match? Dagen innan match och käkar jag väl på kvällen typ råris med något nötkött kanske eller något protein. Mycket sallad. Sen på match, innan match äter jag alltid fisk. Mm. Lax eller torsk. Med jättemycket sallad och göteborgare. Och lite ris. Ja. Ja. Okej. Okay. Måste jag ha torsk innan där. Helt klart. Ja, då blir det lax. Ja, sen har vi ska ta en sista fråga. Har du någon dietist eller hur, var får du den här kunskapen ifrån? Det är väl lite, ja, lite allt möjligt. Jag vill prata med ganska många olika personer. Jag är ganska, vad säger man? Jag vill lära mig hela tiden. Ja, men precis. Jag frågar mycket. Och om jag tränar med olika personer så tar jag reda på nya saker och frågar hela tiden. Så jag har väl snappat upp ett och annat. Så det är väl dels egen kunskap och sen har jag fått hjälp av olika personer sådär. Mm. Det är helt sjukt om inte typ Östman eller Jolis har skickat in och frågat hur mycket han bänkar. Det är alltid det har viktigt. Jag har ju faktiskt fått det. Har du fått det? Det finns ju det var faktiskt inte den sista frågan. Ja. Men vi har ett gäng djurgårdare som ofta kör på sociala medier när det kommer nyförvärv. Att det är liksom, vi vill veta vad han bänkar, för annars kan han dra. Vi har ju fått en fråga från Fredrik. Östman. Ja. Hur mycket bänkar du och vad har du för personbästa på 100 meter? Oj, tyvärr, men jag har aldrig maxat i bänk. Inte? Nej, jag tycker inte att det är en... Nu kommer avgå ropen. Ja, precis. Nej, jag har aldrig gjort det. Jag får väl ta och göra det. De här men hänger på sektion 210, tror jag. Ja, det är 210. Om det är någon som bara bua åt dig så vet du vilka det är. Man får inte stå på 210 man bänkar under 100. Ja, just bänkar känns väl inte som en jättenödvändig övning för att bli så bra fotbollsspelare. Ja, jag håller med dig. Bara ligga helt still. Nej, det är supporterkretsar är viktigt också. Så var ju Djurgården lite i början på 00-talet. Det gick för sig väldigt bra, men då var det så här, typ alla allsvenska lag ville bara gymma hela tiden. Mm. Men ja, gav vi blandade resultat. Det var Djurgården något år som sa, var inte nu sådan tiderna, hela januari skulle inte röra boll. Mm. Bara löpning och fys och... Det gick ju liksom ganska bra då, så det är lite så här... Ja, alla fäng. Sen gick ju alla sönder. Men vad har du för personbästa på 100? Ni kanske inte mäter det? Nej, jag har inte sprungit 100 heller. Nej. Det är ju väldigt sällan att ha 100 meters löpningar i fotbollen. Ja, nej, verkligen. Amartey gjorde ju det en gång, mot Göteborg. Ja. Jävlar. Fixa straff. Men det är skönt. Det fina är ju att slutet av matchen har många kroknar, men det är en fysik, så då trycker du ofta på.
Och kommer det någon typ av rush också, alla Amartey? Alltså, du kommer ju ofta i sådana situationer då. Mm. Man trycker ner, men då sätter du fart där. Ja, den får... rushen var fin av Amartey, jag har sett den. Ja, den är galen. Ja. Men jag får med att du sa när du kom till Djurgården att liksom du nått i stil med. Det är nog inte så många som slår dig i en löpduell typ, och att du har ett bra lungor. Det har vi sett också. Nej, men det står väl fortfarande bakom. Ja. Jag tror att det är väl en av mina absoluta styrkor, att jag orkar springa mycket och att jag orkar springa många gånger med hög fart, hög hastighet. Bra sprintuthållighet. Nu var det Stin kommer säga att du tar inte Nisse på 100 meter. Inte bänken. 100 meter bänk. Jo, men den sista frågan var från Gustav. Det blir en bra dag. Tankar och funderingar kring att du inte fick följa med på januariturnén med landslaget? Ja, det var deras val. Deras förlust. Men det är klart att du var besviken. Ja, det är väl klart att jag var besviken. Jag hade väl hoppats på att man skulle få chansen. Ja. Jag tycker väl själv att jag kanske borde ha fått det. Jag håller med. Men jag blev inte uttagen. Antagligen tycker de att jag måste bli lite bättre. Mm. Så får jag väl se till att bli det. Så kanske jag är med nästa år. Ja. Folk blir bara knäskadade på den jävla turnén ändå. Så precis. Det är ju läskigt också. Kan vara farligt det där. Ja, men härligt. Ska vi avslutningsvis bara titta på kommande matcher? Det är ju så att... Djurgården kör ju då dubbelliv på lördag. Spelar även då mot Assyriska på fredagen. Men det blir lite som förra veckan då när N11 körde mot Syrianska, så var det väl kanske lite mer A-lagsbetonat då på lördagen. Gissar att det blir lite samma sak här. Och sen möter Hammarby IK Frej på Vikingavallen på lördagen. Och AIK har, vad jag vet, inte någon inplanerad match innan. För de vill säga de här sista tre här, det är ju alltså Svenska Cupen då, som drar igång helgen efter in på måndagen där. Nej, jag har inte heller hört någon. Det skulle kunna dyka upp någon, bara att de slänger in någon Vasalund eller sånt där. Men ingen som står i spelschemat i alla fall. Ja, jag är nöjd där nu alltså. Se på arena, från Cupen arena eller? Ja, verkligen. Tre dagar på raken. Ja. Vad vill du se mot IK Frej då? Ganska mycket? Ja, väldigt mycket. Alltså, det är inte så att vi ska totom i hela matchen, men det är så, ja, någonting som verkligen visar att nu har vi gjort några framsteg. För att de här tre matcherna hittills är ingenting som visar på att vi skulle vara bättre än vad vi var i höstas när vi avslutade så jävla illa. Mm. Så att någonting mer, ja, över hela plan egentligen. Felix, har du koll på hur det är med skadeläget i truppen? Det var ju Jonathan Ring har varit borta lite. Ja, han hade någon liten känning i knät bara. Men ja, han verkar vara i full form, troligtvis imorgon. Mm. Hur är det i övrigt? Är det några som... Nej, jag tror det är ganska... Budge hade någon liten känning. Man tränade fullt igår. Det är bara Julian som har haft lite problem. Just det. Åkte på någon smäll, så han har varit lite svullen. Men det är väl bara han. Alla andra är fullt friska. Hakar du på Badje på hockeyn sen efter matchen? Ja, han kommer ju säkert gå. Han tar med flaggor i hela kalaset. Han är överallt. Alltså. Ja, riktigt julgrön. Jag tror vi skulle ha en lagmiddag därefter. Så vi får se om, om vi hinner det. Badje får sjuka sig från den och gå på matchen. För ni nämnde ju förra veckan här, för med det här med Årstakexens insamling, va? Ja. Såg att någon nådde upp till 400 000. Ja, just det. Helt galet. Helt galet. Ja, riktigt galet. Och något som inte syns där så mycket, eller som inte har märkt så mycket, det är att bland de första som betalar in, i alla fall väldigt tidigt innan det blev stor uppmärksamhet, det är ju flera spelare i här. Gillan Hammar bland annat. Ja, Arne Smarason. Flera sådana som uppmärksammar det där. Alltså insamlingen blev... till damlaget då, ja, för de som inte har koll på det. Ja. Som är på initiativ av bloggen Årstakex, bland annat Pernilla Olsson från Svenska Fans. Grymt initiativ. Men det är värt att ta upp igen. Applådera. De nådde upp till. De vill ju nå 400 000 nu. Ja, det är galet. Ja, men med det så rundar vi av då. Och vi får se om Johan kommer vara lika kaxig sen när Svenska Cupen har gått. Men ja, jag passa på. Ja, verkligen. Du är ju ödmjuk i grund och botten. Ja, ja. Nu har du ett par djurgårdar på Twitter som du ska boxas med. Så att, lycka till. Tack. Ja, tack Erik också. Tack själv. Ja, tack själva. Hur är det med dagen efter-känslan? Ja, men det är lugnt. Alltså, jag har varit med förut.
De har en härlig whiskyröst. Gluggan är lite öppnare nu. Ja, jo, men det är svårt. De här lamporna, man vill ändå kisa. Nej, men det är lugnt. Alltså, det är inget problem. Lite blykepa. Känns man har på sig lite för liten Jofa-hjälm. Men annars är det lugnt. Jag förstår det. Superkul. Och tack Jompa. Kul att ha dig tillbaka också. Tack själv. Och stort tack Felix för att du kom tack hit. Tack så mycket. Du är en fan-tv-favorit. Så att vi lär få se dig gärna om du vill i Fan-TV Fantasy och i 08. Och stort lycka till med säsongen. Tack så jättemycket. Och vi säger tack till er som har tittat. Vi ses igen nästa vecka.